Go on the sister's turn. Jag ska tvätta den. Okej. Där borta. Inne. Och just det. Men det är inte smushigt. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Fossig blås. Woo! Du får önska dig något. Eller? Present. Present. Okej. Så skönt att ligga i soffan utan min krage. Men den hjälpt mig väldigt mycket. Det känns så mycket bättre idag. Men mina muskler där bak är helt slut. Helt slut. Inte bra. Jag är bara 38 år. Det går inte.